Jag är Jenny Nyström. Jag bor i Helsingfors och representerar Helsingfors badmintonklubb. Den här gången ska vi öva att pompa bollen på olika sätt. Förstod du inte? Eli tänään pomputellaan palloa eri tavoin. Den här gången övar vi pompning med piruett. Eller om du behöver utmaning, pompning och slag bakom ryggen. Pompning och slag mellan benen. Pomppu pyörähdyksellä, tai jos kaipaat haastetta, pomppu ja lyönti selän takaa, tai pomppu ja lyönti jalkojen välistä. Delta i tävlingen genom att ladda ner en video på Instagram med hashtag superstar17. Osallistu kilpailuun lataamalla video Instagramiin hashtagilla superstar17.